every single one. Han är ju din med! Jag har sagt något. Jag tror inte Nacki är alko. Okej, jag hittar någon bättre ställe. Eller hej, kom hit till mig. Eller är det Nacki? Oj nej, vittorna här! Han var inte upp! What? Jag hittar en vittu bra secret. Hej, kom ut! Jani. Miksi sä tulit suoraan tonne wallhacks? Olli, tsekkaa tähän. Dead. Mitä? Tsekkaa. Mikä toi milu on? Spekkaan on mei. Olli spekkaa. Mä voin katsoa miten Nakil tapahtui sen äsken. Holy fuck! Olli näkeeks mua tästä? Mä en tiedä kyllä niinku et... Miten mä reagoin, kun mä näen jotain? En näkään. Ui vittu! Siinä on hyvä reaktio. Literally said that you can't go money. Ouch. It's all fake, we have to run it. Ska vi gå upp eller ner först? Ja, ner. Du får välja. Okej, okay, jag följer dig. Hit, jag hörde något. Hej! Obi. Obi. Olli, checka dina rum. Gå in dit, fuck dig! Hit, var hit. On job, man! On job! Vittu crawly boys come out! Oh my god! Oh my fucking god! Vittu! Hei, vad gör du där? Vem var det där? Det är jag. Okej. Du main hit. Okej, du main hit. Jag hittar det också. Vittu det här? Vittu crawly boys come back. Jag tycker inte om det här. Come on! Fucking asshole! Han är uppe, han svarar telefonen. Gjorde det bara för att bryta ut. Ja, gå upp. Fuck it, jag vill inte vara ensam, kom nu. Jag är med dig. Vi kan båda vara skrivna tillsammans. Ah, fuck! Men jag hatar det här livet. Det här är så shit de här jumpscarena också. Den här ljuden är lite nere. De är liksom, det där är inte skrämmande. De är bara sådär små i bitter orken. Du går in i nästa. Ringar han bara en gång. Vart får du? Jag är hit. Hit en av. Vilken nästa? Hit. Okej, okay, let's go check it out. Jag vill inte gå nu in i det här rummet, men you know, whatever. Annars har jag även trigger jumpscarena hit. Därför att alla dörrarna är öppen. Jag hörde honom upp där. Jag hittar, jag hittar. Nice. Om man går in baklänges så man ser inte med jumpscarena. Alla. Big thing. Jag hittade honom. Nice. Oh. What? Oh. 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 Han vet nu en extra hidden compartment. Fitto, jag kommer på riktigt på någon satans hjärtattack här. Det är riktigt jävla shit. Man ska gå in, alltså man ska på riktigt gå in i ryggen först. Man ser inte en jumpscare. Vart är ni? Vittu instans. Let's go. Ah! Jag såg det ändå! Let's go. Kör med knife inte, det är snabbare. Okej.
That prepared, right? Ei, ja koppa first of life. Onneks on minkä mun vastaus, niin mun piti miettiä ilman vastaus. Mitä vittu ei tätä? En juuri enää. Oh shit. Musken läpi. Oh shit, oh shit! Ja mä first of life voi viime. Va! No! Kaisi mä käsit tää pohja. Ah, tätä. Ah. Surf. Visee nyt oman kai kommandit. Oh. Surf. Joo, näin. Oh, no niin, mikä joida. Mentta. Boing, flashbang. Ei! Siivari jäi. Nyt vain tuu slippää niin. Fake seuraa. Jaa, fake. Oppa neen from Tarkio. Olli tittava mei, olli tittava mei. Joo, vitu namma. Fake it smartaste. Heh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 
Olli budi vaan ranna pide. Oot se kela hinti peikka itin niillä patta, että mä oon crowd chase peli. Fuck. Fuck you, Olli. Ai vai tässä, ne vaan tässä nakkia se joo. Ja chase nakki, mä chase Tom first. Nähä. Chase me first just. Joo joo, nakki, mä ryhyn. Mä eikö se oo kiikas naam, se on vielä aika. Älä ei pykärä, onks se? Hyvä, tuolla. Inne hyvä. Aa, joka on se ihan sound. Mitä on mega stinger dörren näin tsukku tsukku tsukku. Hit on. Hit on. Se näkö mä ihin täällä. Se spring. Fuck you. Fuck outta here. Get the fuck outta here. Ok. Ai! Tiedä synny tyt for me fast. Can't catch me bitch. Can't catch me. Can't catch me bitch. Uuu. So aah! Vähän puolta se kambi boardetin. Ei se koska suspekti tänne kiskoon. Joo. Spekti tän on pumei. Ne vet vaan kyllä. Joo. Ja se on ah, du har bytt. Ah, du där. Okei. Kom så det. Jag vet. Han fastna. Ja, det var fast i passing. Bra idé. Nökki kandu liiva. Okei. Put a grenade on it. I don't have one. Det var så snikigt.
Ollaan mustaa. Joo, ei tee sun teleporttahiin! Kyllä edes on lasten ei uu. Nää. No, snart ei tee sen, kun ne teleportteit. Ei ole erotipakkapuoni. Okei. Joo. Koko hoppa. Okei, paikka kestää. Joo. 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 Joo